Vi samlas denna domsöndag i Karlstad domkyrka för att få fira gudstjänst. De rådande förhållandena gör att endast ett fåtal finns med här i kyrkan. Däremot så är det ju många som finns med framför tv, radio eller i datorn. Ni är alla välkomna att ta del av gudstjänsten var ni än befinner er. Det är domsöndag idag. Ämnet för dagen är Kristi återkomst. Det är också en böndag för pandemin som ärkebiskopen har utlyst. Därför så tas detta upp i förbönen i gudstjänsten. I gudstjänsten ber vi också för stiftets alla pastorat. Det blir också tacksägelse efter begravningar som varit här i Karlstad, samt bön för döpta och vigda. Om ni skulle ha tillgång till en psalmbok där ni är, så finner ni bibeltexterna under rubriken Domsöndag, tredje årgången. Den här tiden så firar vi inte nattvard. Därför är momentet måltiden uteslutet i agendan om det är så att ni skulle ha en sådan framför er. Kollekten som vi tar upp idag går till julänglarna och vi ska få höra lite grann mer om julänglarna. Varsågod. Tack så mycket. Julänglarna i Karlstad. Det är nämligen så att vi har barnfamiljer som inte har råd att fira jul. Det är ganska många faktiskt. Och det är just det som julänglarna vill göra något åt. Tillsammans så samlar vi in pengar så att de här barnen får uppleva en jul med julmat på bordet och julklappar att öppna. Och allt vi samlar in delas ut i familjerna i form av presentkort till mat, julklappar och aktiviteter. 100% av det vi samlar in går ut, så vi sparar ingenting. Med åren har julänglarna blivit ett känt varumärke i Karlstad. Julänglarnas verksamhet bygger helt och hållet på insamlade medel. Julänglarna startade redan 2009 med 15 familjer och 35 barn. Förra året, 2019, så var det 277 familjer och 653 barn. Risken är stor att antalet kommer att öka i år. Dagens kollekt tillfaller julänglarna i Karlstads pastorat. Vi är mycket glada och tacksamma för allt stöd vi får och vill tacka för din insats och gåva. Diakoni i Karlstad pastorat. Att swisha in med det nummer som kommer att visas i tv-rutan. Nu sjunger vi tillsammans psalmen 172. Es war ein Tag, wo ich in die Ruhe
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud är här, evig, öppen och nära. I denna rymd möts vi, i denna kärlek lever vi. Inför Gud bekänner vi. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befria dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Herren är mitt ibland oss. I hans namn får vi be. Herre Jesus Kristus, som möter oss redan här, i dem som hungrar och lider nöd, och som ska möta oss som vår frälsare och konung vid livets och världens slut. Till dig ropar vi om barmhärtighet och nåd, idag och alla dagar, in till tidens ände. Amen. Hör Herrens ord i den gammaltestamentliga läsningen på domsöndagen. Vid ett tillfälle när Hesekiel kom till templet fick han en syn, se hur vatten trängde fram under tröskeln.
Han följde vattnet som blev till en stor flod. Där vid floden talade Gud till Hesekiel. Och vi läser från Hesekiel 47 kapitlet, vers 6-12. Herren Gud sade till mig: ser du människa? Han förde mig tillbaka till strandkanten. Då jag kom tillbaka såg jag att det växte tätt med träd längs flodens båda stränder. Han sade till mig: detta vatten flyter genom landet österut, strömmar ner i Jordandalen och rinner sedan ut i havet så att det salta vattnet där blir friskt. Där floden rinner ut skall det vimla av liv i vattnet. Fisk skall finnas i överflöd. Där detta vatten rinner ut blir allt vatten friskt. Där floden rinner ut kan allt leva. Fiskare skall stå längs stranden. Från en gedi till en eglashim skall deras nät ligga på tork. Fisk av alla dess slag skall finnas där, i samma överflöd som i Medelhavet. Men gölar och dammar skall inte bli friska. Det tjänar till utvinning av salt. Längs floden ut med båda stränderna ska alla slags fruktträd växa. Deras blad skall inte vissna och deras frukt aldrig ta slut. Varje månad bär de ny frukt, ty de får sitt vatten från helgedomen. Deras frukt ska ge föda och deras blad läkedom. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi lyssnar också till episteln på domsöndagen. I församlingen i Korint hade det uppstått meningsskiljaktigheter om huruvida uppståndelsen fanns eller inte. Därför undervisade Paulus församlingen om detta. Vi läser vad Paulus skriver i första Korintierbrevet, 15 kapitlet, verserna 22-28. Liksom alla dör genom Adam, så skall också alla få nytt liv genom Kristus. Men i tur och ordning, först Kristus och därefter vid hans ankomst det som tillhör honom. Sedan kommer slutet när han överlämnar riket åt Gud Fadern. Då har han förintat varje välde och varje makt och kraft, ty han måste härska tills han har lagt alla fiender under sina fötter. Den sista fienden som förintas är döden, ty allt har han lagt under sina fötter. När det heter att allt är lagt under honom är naturligtvis den undantagen som har lagt allt under honom. Men när allt har lagts under honom ska sonen själv underordna sig den som har lagt allt under honom, så att Gud blir allt överallt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet i Matteus evangelium. Jesus sa, med himmelriket är det också så när man lägger ut ett nät i sjön och får fisk av alla slag i det. När det är fullt drar man upp det på stranden och sätter sig ner och samlar den goda fisken i korgar och kastar bort den dåliga. Så ska det bli vid världens slut. Änglarna ska gå ut och skilja det onda från det rättfärdiga och kasta dem i den brinnande ugnen. Där ska man gråta och skära tänder. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Man visste precis vad det var Jesus menade när han berättade liknelsen om fisket. Om noten som lades ut och drogs in som en strut med en massa olika fisksorter i den. I en del bibelöversättningar så står det nät och i andra står det not. Och det var troligen den form av nät som vi kallar för not. Ett gammalt traditionellt fiskeredskap, en speciell sorts fiskenät. Nu för tiden är det ganska sällsynt fiskemetod, men man lägger ut en not i vattnet i en lång båge, till exempel längst ut i en vik. Och sen drar man ihop det in mot land tills noten dragits genom allt vatten i viken. Och man får in noten med fisk till land. Och när noten kommit in till stranden samlas fångsten ihop och sorteras i två högar. Goda, användbara fiskar för sig i sina kärl. Och de som inte duger någonting till läggs för sig i en hög. Jesus använde den här bilden på ett väldigt pedagogiskt sätt. Han skulle berätta liknelsen om den yttersta tiden, om himmelriket. Det är en liknelse och det som han beskriver, det är någonting som ännu inte har hänt. Däremot hade säkert själva fiskafänget hänt många gånger. Där känner man igen sig ifrån vardagens slit och släp. Den här domsöndagen är verkligen en märklig dag. Inte bara att det är domsöndag. Också pandemin som åter har tagit sitt grepp om vårt land. Nya restriktioner har gjort att vi idag inte får samlas i så stora grupper. När det är den kristna trons själ och uppdrag att nå ut med evangeliet till så många som möjligt, så får vi nu pröva nya metoder. För oss här i domkyrkan och i många andra kyrkor landet runt, till exempel med tv och radiosändning av gudstjänsten. Men kyrkorna står också, kanske i än högre grad än tidigare, öppna för enskild andakt. Och på många ställen ges det också möjlighet till samtal. I denna tid så blir det så tydligt hur människor kan nås av evangeliet på olika sätt.
fastän det sätt som gäller nu absolut inte är det sätt som vi önskar. Här i domkyrkan ringer också en av kyrkklockorna klockan 12 varje dag. Det är inte en kallelse att komma till ett kyrkorum i första hand, utan mer en möjlighet att var du än är stanna upp för ett ögonblick och be en bön. Söndagens evangelietext som jag läste kommer från ett kapitel hos Matteus som är fyllt av liknelser. Vi kommer in i den sjunde liknelsen denna söndag. Och talet 7 står ju för fullbordan och förstärker att det är en liknelse i slutskedet av vår tidsålder. Det var nämligen ett judiskt sätt att tala om tiden i olika tidsåldrar. Den innevarande tiden och det som ska komma. Och himmelriket liknas vid en not. En bild för evangeliet och Guds rike som sveper över jorden och samlar in alla människor. På samma sätt som noten samlar in alla sorters fiskar så når evangeliet alla folk och nationer. När Jesus talar om detta så hade bara en liten del av alla människor berörts av evangeliet. Men Jesus han indikerar att innan han kommer tillbaka ska hela världen ha hört det. Man kallar ibland den här dagen, domsöndagen, också för Kristus konungens dag. Det visar på att trots det allvar som finns i budskapet är glädjen över Kristi återkomst som vi får lyfta fram. Beteckningen på domsöndagen som Kristus konungens dag kom på 1930-talet som en reaktion och en markering mot den ökande fascismen och nazismen som bredde ut sig i världen. Och mot bakgrund av det så är det ju något som även vi idag får tänka på. När sådana rörelser ännu idag är i allra högsta grad verksamma. Man säger att Gud på ett särskilt sätt kommit och kommer tre gånger till sin mänsklighet. Det var först i skapelsen då Gud vandrade i den svala vinden i Edens lustgård tillsammans med Adam och Eva. Den andra gången var som ett barn i en krubba i Betlehem. Guds son med Josef och Maria in till sig och hela skapelsen som lovsjöng tillsammans med änglaskaran. Ära åt Gud i höjden. Och så den tredje gången då konungen ska komma till enligt sitt löfte. Men när detta ska hända, det är det ingen som vet. Trots att det är många som genom tiderna försökt att räkna ut det. Och kanske vi då också är på alldeles fel spår om vi tänker oss Kristi återkomst som en dag och en särskild stund som man kan tänka ut. Kristi återkomst är framförallt här och nu. Och det är nu som vi får arbeta med att lära känna honom. Det är en fråga som mänskligheten har kämpat med i årtusenden. Och man har valt olika vägar. Det kan handla om att försöka följa lagar och bud och förordningar. Någon liknade det kristna livet vid en bilprovning där man ska ha så många punkter i ett protokoll avbokade och godkända. Och det är förstås inget fel i det. Men problemet är att människan med den typen av föreskrifter så lätt vänder blicken åt fel håll.
inåt mot sig själv istället för utåt mot Gud och medmänniskan. Det viktigaste det blir att inte göra fel. Reglerna, föreskrifterna blir livets mål under vandringen, inte medlen. Men det finns ett yppersta bud som Kristus har gett oss. Ett nytt bud ger jag er, säger Jesus, att ni ska älska varandra. Det är inte ett bud som upphäver alla andra, men de ger som en ny väg i livet. Det handlar om att sätta Gud och medmänniskan i centrum och släppa på ens egen stora betydelse och förträfflighet. Det handlar om att förändra perspektiv i livet. Att följa en väg som är var dag ny. Det handlar inte längre om jag, utan det handlar om du. Om den yttersta, allra yttersta dagen vet vi så lite. Det vi kan leva med är idag. Och hur vi här och nu lever våra liv. Det viktigaste är inte hur vi anstränger oss inför det yttersta, utan hur vår medmänniska älskas och tas emot av mig idag. Och det är en gåva som vi alla fått och som vi får bruka. Förmågan att se och förmågan att älska våra medmänniskor. Och det är alldeles särskilt viktigt i den tid som vi lever i just nu. Vägen vi har att vandra tillsammans i livet handlar om en kärlek som inte söker sitt. Och där har vi den stora förebilden, Kristus, konungen. Amen. Låt oss så tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi tillsammans psalm 490. Oh.
låt oss bedja. Gud, vi ber för dem som har döpts i vår församling, för Elias. Låt honom växa i tro, välsigna och bevara honom och hans familj nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Anders och Jenny och deras äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Svante Martin Hägg, som avlidit i en ålder av 91 år, 3 månader och 10 dagar. Rolf Hans Göran Jakobsson, i en ålder av 75 år, 6 månader och 1 dag. Torbjörn Johannesson, i en ålder av 89 år, 11 månader och 1 dag. Jan Lars Gunnar Johansson, i en ålder av 75 år, 7 månader och 4 dagar. Kurt Walter Jonsson, i en ålder av 89 år, 6 månader och 20 dagar. Vera Jörg, i en ålder av 90 år, 10 månader och 24 dagar. Åke Sune Edvard Karlsson, i en ålder av 68 år, 10 månader och 8 dagar. Karin Annette Karlsson, i en ålder av 51 år, 7 månader och 3 dagar. Anders Roland Kilstadius, i en ålder av 88 år, 11 månader och 21 dagar. Hans Stefan Rudolf Lindberg, i en ålder av 74 år och 26 dagar. Leif Gunnar Lindqvist, i en ålder av 81 år, 1 månad och 24 dagar. Ingela Anna-Karin Stenbäck, i en ålder av 49 år, 3 månader och 16 dagar. John Alfred Ingemar Sundqvist, i en ålder av 91 år, 2 månader och 24 dagar. Samt Marianne Törnqvist, i en ålder av 76 år, 7 månader och 3 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Vi kommer till dig i en tid som ingen av oss tidigare varit med om. En tid av ängslan och oro, av nya utmaningar för kyrka och samhälle. En tid då mångas ensamhet och utsatthet blivit större.
där många får slita allt mer i sina dagliga uppgifter, medan andra får uppleva att allt stannar. Det som är främmande för oss är inte främmande för dig. Mitt i stormen står du, finns vid vår sida. Vi ger oss det vi behöver för att hålla ut. Vi ber om din hjälp. Låt denna pandemi snart vara över. Fyll oss med den omsorg om varandra som kan hjälpa oss att orka. Och att göra det vi behöver för att hejda smittspridningen. Gud, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Vi ber för din kyrka, vår kyrka, för alla som lever och verkar i vårt stift, Karlstad stift. För alla vanliga människor och för dem som har ansvaret för att fatta beslut. Kyrkoherdar, förtroendevalda, för biskop Sören. Vi ber för Dalslands kontrakt. Ärtemarks, Stenebys, Melleruds, Högsäters och Brålanda pastorat. Åmåls, Dalseds, Färjelanda och Frändefors församlingar. För domprosteriets kontrakt, Karlstad pastorat. För norra Värmlands kontrakt, Fryksände, Hagfors och Sunne pastorat, Övre Älvdals, Ekserads och Lysviks församlingar. För södra Värmlands kontrakt, Kils och Grums pastorat, Forshaga Munkfors, Grava, Norsegerstads och Hammarö församlingar. För västra Värmlands kontrakt, Arvikas, Eda Kölas, Nordmarkens och Säffle pastorat. För östra Värmlands kontrakt, Kristinehamns pastorat, Filipstads, Storfors, Karlskogas och Degerfors Nysunds församlingar. Vi ber, du som andas genom allt och som inte väjer för något. Kom till oss, var hos oss. Led din kyrka. Vad vi än får bära här, vet vi att du bär oss. I borgogemenskapen ber vi idag för Church of England, Diocese of St. Edmundsbury and Ipswich, Bishop Martin Seely, Bishop Mike Harrison, some Scottish Episcopal Church, Diocese of Aberdeen and Orkney, Bishop Anne Dyer. Gud, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Tillsammans får vi nu be Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Tack så mot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig.
Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.